Var han tvungen att gå för det, trots att orken tröt. Suomela. Suomela, kan det bli ett litet friläge? Suomela! Antti Suomela, Oskarshamn, vinner också den andra matchen för säsongen den här gången. Pressar Martinsson som kommer loss ändå. Gör det skickligt innan han går på pumpen och kan faktiskt Oskarshamn vända. Pilö får med sig Karlqvist. Och där framför Suomela med backhand i taket! Antti Suomela, vad vackert! Sätter tacklingen, men Karlqvist läser det hela, får också hela vägen för Suomela med dålig vinkel, men som han sprätter upp den! Antti Suomelas andra mål i matchen, och återigen första enheten från Oskarshamn som sårar HV. Quinn Will, 20 sekunder kvar i spelformen, 5 mot 3, Karlqvist. Sorna, ja, det är elegant spelat, det är Suomela som står som målskytt. Assisten Patrik Karlqvist, Hynek Sorna. Will, Karlqvist, nu sitter puckarna på skridskon på mottagaren. Karlqvist, Meikallo, där är ett jätteläge för Suomela. Och pucken går till sist in för Antti Suomela. Karlqvist. Suomela. Suomela! Kvitterar till 1-1. Och det blir alldeles tyst i Tegera Arena. Oskarshamn är tillbaka. Antti Suomela fortsätter att ösa in poäng. Karlqvist mot Suomela! Och då är det bara ett mål som skiljer igen. Och det är 4-5. Antti Suomela är Suomela som sätts i arbete av Karlqvist som står för en liten luring. Suomela! Oskarshamn vänder och vinner. Matchen slutar 6-5 efter förlängning. Oskarshamn. Burström. För Suomela, Oksanen och Suomela styr in 1-0 Oskarshamn efter 13 sekunder! Wow! Är det där som kallas för offensiv? Ytterligare spel 5-4. När Suomela gör vad då? Ja, titta dragningen, titta målet! Vilken ishockeyspelare det är! Det är en av SHLs absolut bästa som gör på det där viset. Han gör sitt 10:e mål. Ricola på blå, Suomela. Och här kommer Schmeichel. Och här kommer Suomela! Och den är mål! Och det är 2-0 för Oskarshamn. Och det är nytt powerplay-mål. De är 100-procentiga i matchen, Oskarshamn. I den här spelformen. Och det är den där enheten igen. Och det är poängligaledaren Antti Suomela. Suomela. Ricola, Suomela, Suomela, Suomela i mål! Det gick inte att stoppa dem längre. Och Suomela. Ricola. Det där powerplay-målet som hade flera studsar innan den tog sig in framför. Här kommer 4-2 också, det är Suomela! Vi blå Ricola. Här är Suomela. Suomela. Antti Suomela. Schmeichel. Suomela, Suomela. Suomela! Gör mål igen och får det se ut som att det här är ju den enklaste sak i världen. Där är målet, där är nätet, pucken ska in och där går in. Karlqvist. Quinn Will, skottläge, Karonen med räddningen i första läget. Retur och Suomela!
Och det är just Patrik Karlqvist, Antti Somela, som är Brynäs mardröm den här säsongen. Och Somela som hittar in för 3-0 hemmalaget. Pucken får inte ut den ur egen zon i första läget. Ola Palve som får agera extra målvakt. Pucken som ligger fri och Somela passar över för Karlqvist. Och det är en jättefin räddning om man är back. Och heter Sklenicka. Men det spelar liksom ingen roll när Antti Somela gör sitt andra för kvällen. Och 16 mål totalt i den. Som vi pratade om precis, det vill säga Antti Somela, som får klubbbladet på pucken och som smiter in precis över benskyddet. Antti Somela. Och vem får ner den där pucken? Men smiter strax utanför. Granberg hamnar snabbt under press. Antti Somela, Somela! Oskarshamn har vänt! Och det är Antti Somela naturligtvis när Oskarshamn utnyttjar sitt första powerplay-läge i den här matchen. Ja, han vinner den där Somela. Här kan det avgöras. Karlqvist får inte ner den där på djupet. Han var bakom. Somela kan skjuta i mål. Stolpe in. Stolpe in. Oskarshamn går mot 3 poäng ändå då. Och den där glädjen hos Filander. På NHL skjuter på publiken. Okej, säger de. Somela! I mål, eller? Domaren säger washout. Men han gör också täcket. Ring! Så spelar vi. Eller ring, så får vi se. Det är Karlqvist mot bortre delen. Och där är Somela. Och de är ju så löjligt bra, va? Och de gör mål igen. Det är 3-3. 1-3 har blivit 3-3. Somela är 2-målsskytt. Somela, och då är det också kvitterat. Ja, de där möjligheterna kan man inte ge till Somela. Och det är första formationen igen då för Oskarshamn och 2-2. 22:a målet för säsongen, Antti Somela. Somela, Karlqvist som sticker i mitten. Somela med skottet i mål! Det letar sig in mellan benskydden på Emil Armi. Ah, det är ett skott som Emil Armi vill ha tillbaka. Men det är Antti Somelas 23:e mål och 41:e poängen. Och sen blir det lite bök och stök och Antti Somela mot Larmi! Och det är 6-1 på tavlan! Och SHLs skyttekung är 2-målsskytt! Karlqvist igen, och då är det en Tyrvillingklubba där och petar på den så han inte kan avlossa direkt. Somela. Han skjuter i mål! Antti Somela med 2-0, Oskarshamn och leverans i powerplay ändå för Filanders gäng. Då sticker Rikola med Somelas framspelning. Och vad fint spelat, det är Karlqvist. Och backhand i mål! De har levererat igen. Firma Karlqvist Somela till 3-0 för Oskarshamn. Van Wilson får tillbaka pucken, Somela. Inspelat och det går in! Det är Mika på 2! Med SHLs skyttekung som från minimal vinkel trycker in kvitteringen. Ett skott såklart som Örebro-keepern vill ha tillbaka. Ström, hårda dueller när Oskarshamn kommer ut med pucken. Juuso Rikkola. Bra skottäckning Öberg, men Somela! Och John Dahlström som finns framför Jonas Arntzen och IK Oskarshamns vändning.
Hos Brynäs, Somela för ytan för Karlqvist, för Somela, och då ringer det! Ja, det krävs inte mycket för de där båda. Ge dem ett lillfinger och det är mål. Antti Somela. Ja, det är ju ett Oskarshamn som inte haft någonting. Första sex och vinner tillbaka. Somela i mål! Antti Somela! Han skjuter på allt! Och nätkänningen, ja, den är aldrig långt borta. Ett tredje tvåmålsmatchen i rad för Antti Somela. Som skickar in på vinst och förlust. Kvist söker en öppning med sig. Schmeichel där borta. Hittar upp här för Oksanen. Och så är det hattrick på tavlan. Han jublar ut sin glädje. Antti Somela, tremålsskytt. När laget utnyttjar det här 5-3-läget till att göra 5-1. Säsongens första hattrick. Karlqvist. Omkull där i närkammet Thornberg. Somela i mål! Antti Somela gör 1-0 för Oskarshamn. Han fortsätter att producera. Och oj, vilken träff han får där. Somela den första perioden. Karlqvist. Snabbt avslut. Filös styrning i mål! Antti Somela gör mål igen! Det är 2-0 Oskarshamn! Skyfflar iväg, Rohoma först på den. Och så brister i kommunikationen, då kommer kontringen. Och det är Somela! Somela! Gör som Somela alltid gör! Antti Somela är nästan omänsklig! Han öser in mål, han vräker in mål. Han har nu gjort 34! Oksanen. In framför mål, Myrenberg styr undan. Somela får pucken därefter och gör mål! Aj, gör mål igen! Antti Somela, allt går in! Här kommer ju kanske en möjlighet, Patrik Karlqvist. Somela! Somela som lägger den också i överliggaren! Eller är den inne? Ja, vi noterar över att det är Antti Somela som bryter Oskarshamns förbannelse vad gäller målskyttet. Frölunda har varit bra i boxplay under ganska lång tid nu. Schmeichel passning går för Karlqvist. In igen, Somela skjuter i mål! De gör mål! Det är Somela som gör det som han alltid gör. Somela är en målskytt som är fullständigt fenomenal. Den här gången får han snedträff, tror jag. Men vad gör det? Inte spelar powerplay eller boxplay och inte spelat här är Oksanen. Karlqvist är redo i mitten, spelar för Somela! Och Oskarshamn gör matchens första mål, och vem om inte Antti Somela! Efter 6 minuter och 55 sekunder så gör han det som han brukar göra, nämligen mål. Det här minuten kvar på powerplay-spelet. Karlqvist söker efter öppningar. Somela cirkulerar där inne, Schmeichel tar sig upp mot bortre. Somela med passning mot topp.